Ett. Två. Kör. Starten har gått i dagens andra lopp. Vi har motledning 7 Nimros, närmast följd av 4 Quantum Bond. Sen följer in 2 Going Gunvald i andra spår, 5 Too Cool For You. Grupperar 5 Too Cool For You. Vi har med sen 6 Quattro Langdell. Vi har invändet 1 Jane Sense med i andra spår, 3 Minette Nanou. Sen följer det på innerspår 8 April Fox. Efter en lucka har vi sen 13 Out, 10 Pascal Laser. 500 meter passeras på 18,5. Vi har i täten 7 Nimros, nu under press av 6 Quattro Langdell. Med som tredje följer 4 Quantum Bond, vi är som fjärdes 2 Going Gunvald. Sen följer 3 Minette Nanou, 1 Jane Sense, 8 April Fox, längre ner 10 Pascal Laser. Pressar 6 Quattro Langdell på ledande 7 Nimros. Vi har med som tredje häst 4 Quantum Bond. Vi får en ny ledare här med drygt 1200 meter till mål i form av 6 Quattro Langdell. Följs närmast av 4 Quantum Bond. Varvet baseras på 17,1. Vi har då som tredje häst 7 Nimros. Vi har sen som fjärde 2 Going Gunvald. Vi har i andra spår 1 Jane Sense. Invänder följer sen 3 Minette Nanou. Sen har vi 8 April Fox, 10 Pascal Laser, 13 Out. Vi har 14 Thierry Henry. Med i rygg följer där 15 Simba Robitaille. Och i klungan avslutas på innerspår av 9 Sofinock. Ut nu på den sista bort i långsidan så övertar 4 Quantum Bond-ledningen. Drar undan nu i 10 meters ledning, närmast full av 6 Quattro Langdell. Vi har upp som tredje 2 Going Gunvald. Vi har sen en avancerande 3 Minette Nanou. Men drygt ett halvvarv till mål här för ledande 4 Quantum Bond. Går mot slutsvängen i 15-20 meters ledning. Närmast full av 2 Going Gunvald. 3 Minette Nanou. Sen har vi 6 Quattro Langdell och 7 Nimros. Mitten av slutsvängen för ledande 4 Quantum Bond. I klar ledning närmast full av 2 Going Gunvald. Det är 4 Quantum Bond närmast följd av 2 Going Gunvald. Inne på upploppet 4 Quantum Bond. Har 10 meters ledning ner till 2 Going Gunvald. Efter ytterligare lucka har vi 3 Minette Nanou. Med mitt på upploppet här i klarledning 4 Quantum Bond närmast följd av 2 Going Gunvald. In mot mål 4 Quantum Bond. Anna-Lena Forsberg.